Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Och Karlstad Racket Center, nu är utomhusbanorna öppna. 779 åskådare hade samlats på en soldränkt Dosero Arena på Örsholmen i Karlstad för att se derbymatchen mellan FBK Karlstad och Karlstad BK i fotbollens division 2 Norra Götaland. Mötet mellan lagen är lite botten mot toppen eftersom FBK Karlstad innan denna åttonde omgången endast har en poäng och ligger sist i tabellen. Karlstad BK har bara en förlust och sex vinster och ligger tvåa i tabellen inför omgången. I inledningen av matchen så får nummer 6, Lukas Röse i FBK, till ett skott på mål. Och i den åttonde minuten efter en fin utspark av KBK-målvakten så lyckas skyttekungen Viktor Edvardsen sätta 1-0 för gästerna. Mera KBK blir det i den 18:e minuten då Haytham Shebil får till den här chansen. FBK svarar bara halvminuten senare med en chans från Erik Wenberg. Och nu får FBK lite tryck på KBKs planhalva och får till en hörna. Men den blir resultatlös. Och här missar John Stenberg i KBK en passning och det blir till en målchans för FBK. Skott av Lukas Röse. KBK-målvakten Hedlund gör en bra räddning. I den här perioden av matchen så skapar FBK flest chanser. I 30:e minuten så skjuter Ted Ålund strax utanför. Och här i den 33:e minuten får Kenny Hildeby skottchans. Men KBK kommer tillbaka och här på målskytten Edvardsens inlägg så studsar bollen på FBK-spelaren Joel Kyrksjö Bäckman och det blir till ett självmål. 0-2 i den 34:e minuten. Första halvleken är ganska jämn spelmässigt mellan lagen, men Karlstad BK är vassare framåt och leder med 0-2 i halvtid. I andra halvlekens första 10 minuter så är det mest spel på mittplan mellan lagen. Och i den 59:e minuten så får KBKs Agon Bekiri till ett kanonskott och FBK-målvakten Andreas Olsson gör en superräddning. Här i den 63:e minuten så får FBKs Tobias Stangnes till en chans på mål efter inlägg från Erik Wenberg. Skottförsök strax utanför av Haytham Shebil i den 72:a minuten. FBK kämpar för att få till en reducering, men det yppar sig inte så många chanser. Här i den 82:a minuten får dock Emil Aleskog chansen och han får till ett bra skott. Några minuter från full tid så lyckas KBKs Viktor Edvardsen med en fin prestation och tar sig ända in till målvakten i straffområdet. Och det är det sista intressanta som händer i matchen. En match som slutar 0-2 och är ganska medioker, men KBK vinner tack vare att man har mera klass i laget. Ja, Viktor Edvardsen, seger idag 2-0. Vad säger du om matchen? Nej, vi skulle att det skulle bli en tuff match på förhand. Där de hade ett poäng inför matchen och det är derby så allt kan ju hända. Men vi går för 3 poäng och vi fick 3 poäng. Bott här ett tag och spelat i KBK ny för i år. Vad säger du om den här tiden som har varit? Nej, det har varit helt underbart. Jag har kommit in bra i gänget och utanför plan funkar det också svinbra. Så jag trivs som fisken i vattnet. Och mål också, har du alltid varit en bra målskytt? Ja, jag hade ett litet attack från när jag lämnade IFK på 2 år. Men nu är jag tillbaka igen och det känns fruktansvärt skönt. Det känns att spela ett lag då, som favoriter varje match och
spela för serieseger egentligen varje kväll. Ja, nej men det känns bra. Vi gillar att spela under press och vi hjälper varandra och då blir det enklare. Och vi tar en match i taget och just nu går det bra. Ja, det är svårt att spela ett derby så här som mot FBK här. Att de, ja, där blir det en speciell puls. Ja, lite blir det. Jag har spelat derby innan mot Gais och sånt när jag var i IFK. Så på så sätt är man ju lite van, men, nej, men det är kul att komma lite mycket folk och att det var bra väder. Framtiden här då, vad tänker du där? Nej, jag tar en match i taget och jag har 2-årskontrakt så vi får läsa. Lycka till. Tack så mycket. Ja, det är väl lite som förväntat. Nu är plan är ju inte speciellt bra här och med derby oavsett placeringar och hittills inspelade poäng så blir det mycket kamp och det blir det. Det blir ungefär som man hade förväntat sig på förhand. FBK börjar nästan lite bättre än man har väntat sig. De klev på. Ja, men vi vet om att det är ett betydligt bättre fotbollslag än en poäng här. Så att de har bra bollspelare och kom till en del chanser i första halvleken här. Så att ja, det var det Hedlund som räddade oss här. Sen tyckte jag vi var rätt vassa i våra omställningar där. Så var väl matchbilden. Sen i andra halvleken tycker jag vi stängde till och inte bjöd på så mycket. Varför bjuder ni inte på, och ni är ju ett bättre fotbollslag och jag tänkte på att bjuda publiken lite grann. Det är klart 3 poäng är viktigt men... Ja, nej men jag tror att alla försöker det, men det är som jag säger att det är ingen rytm riktigt i passningsspelet där och studsar och får det. Nej, det här blir en, vi har ju blått ställe så det blir en blåställsseger detta istället. Vad säger du annars så här långt om säsongen då? Ja, vi är ju med här, absolut. Vi har ju, det är ju spelat 8 matcher och vunnit 7 här. Vi har ju det snedsteget mot Isins backa här, så att poängskörden är ju riktigt bra här. Sen har vi pratat väldigt mycket om att vi behöver steppa upp här och den diskussionen den får vi nog fortsätta ha här, så är det. Det finns, ska finnas mycket att ta ur det här laget, men är det svårt kanske till exempel i en sån här match att få ut det när man vet kanske att man är så stora favoriter? Ja, vi åker inte till Örsholm på den här planen och lirar ut FBK, det gör vi inte, utan det som jag säger att det blir mycket kamp på en derbymatch här. Men det känns ju bra att det är vi som drar det längst strået. Lycka till här nu i framtiden här och för att vinna den här serien då. Tack så mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Och Karlstad Racket Center, nu är utomhusbanorna öppna.